nya ord att kunna. Om man inte tar dem fatt är de snart försvunna. Vad det heter när man ställer så att något man bestämt inte längre gäller. Annullera! Och vad den är som jämt vill bestämma hur allting ska gå till. Auktoritär! Och var man får gå och inte gå när man ska plocka bär och så. Allemansrätt! När man planerar för sina pengar så att inkomst och utgift stämmer. Budget! Om man är petnoga med små saker som är oviktiga för dig och mig. Byråkrati! Låter grönsaker och potäter som man äter få vara i fred för gifter. Biodynamiskt! Tänk en låda skräp på gatan, men som man kan ha som last på en båt till Japan. Container! När man skriver något man gillar och en skurk med sax i hand klipper, stryker, pillar. Censur! Om man bor i slott med tinnar. Eller i ett skjul av blad och tar mat med pinnar. Civilisation! När man visar andra hur något funkar. Eller också med plakat genom gator lunkar. Demonstration! När man delar ut post, paket, tidningar med mera. Det kallas för att... distribuera! När som alla får bestämma. Det kan gälla Sveriges land, det kan gälla hemma. Demokrati! Vad det heter det som gäller djur och folk och växtlighet, sammanhanget dem emellan. Ekologi! Det som gör i motorn susen och det som åstadkommer att man har ork till tusen. Energi! Det kan tyckas som ett under att man kan få ljus ut av vattenfallets dunder. Elektricitet! Då man ändrar sina vanor, när man inte varje stund går i samma banor. Flexibel! När man lär sig något om djuren och är rädd om allt som finns ute i naturen. Fältbiolog! Detta ordet är när mamman får ett barn och detta barn får precis detsamma. Generation! Detta är när killar, tjejer inte går och snålar med känslor eller grejer. Generös! Men som hjärnan inte gitter hålla fast i något den ska så det säkert sitter. Glömska! När de ute i stjärnor ser vad de tror ska hända dig och mig och var person. Horoskop! Den som inte badar blir en ful en och det räcker inte med bara bad till julen. Hygien! Då man inte jämt och ständigt säger jag har alltid rätt utan lever vänligt. Hänsyn! Om man säger du är toppen och man menar att du är jättebotten. Ironi! Att få någon till att tycka att en hatt och ett par skor ger en livets lycka. Indoktrinering! Säga rätt och visa tydligt gör man när man vill någon ska förstå något. Information! Något som gäller hela världen, inte bara Sveriges land, utan många länder. Internationell! När man inte tror man hinner, rusar runt och far omkring så att svetten rinner. Jäkta! Gå med bössa efter djuren, men man måste alltid ha känsla för naturen. Jakt! Detta ordet, det är viktigt. Alla skulle ha det bra om det vore riktigt. Jämlikhet! När man jobbar, tränar kroppen, blir man inte bara stark utan även klar i knoppen. Kondition! En man gör si, en tjej gör så. Det är bara roller som nu för tiden inte håller. Könsroller! Skriva brev och ta ett tåg, tala ut i telefon. Det kan sägas med ett ord. Kommunikation! Svårt att lösa, kringelkrångligt, vecklat in och sammansatt, marigt och besvärligt. Komplicerat! Då man inte tänker glömma att de vänner som man har varit ganska dumma. Långsint! Det man bestämt vi ska rätta oss efter för att kunna leva tillsammans. Lag! Den som inte sviker när kompisen har svårt, den är... lojal!
Ganska larvigt kan man tycka när några ska bestämma hur vi andra ska se ut. Mode! Detta ordet är de flesta, och som säkert alla vet, flesta är de mesta. Majoritet! Det man ser och målar av, och den orsak man kan ha till att göra som man gör. Motiv! Om man tror på allt som sägs blir man lurad ganska ofta. Naiv! Om man struntar helt i andra, om man hänsyn aldrig tar till vad andra känner. Nonchalant! Då man säger allt är dumt och utan att ha prövat på tycker allt är strunt. Negativ! När man hittar efter kartan eller tar reda på hur det är med saker. Orientering! Reda upp och hålla ordning på allt möjligt som man gör. Organisera! Annorlunda, egendomlig, lite konstig med ibland, även som personlig. Originell! Regering, partier, riksdag, rösta. Politik! När man retas tills den andra ilsknar till och ger igen. Provocera! Då man spelar stumt teater, säger ingenting, utan visar allt med kroppen. Pantomim! Man kan tycka det här ordet borde stavas med ett Q. Men då är man uggla! Kuckelik Q. När man handlar lite mera kan man få någonting som gör priset lite lägre. Rabatt! Det kan gälla pengar, saker, men man räknar också hit tankar och idéer. Resurser! Då man möter någon i tävling och man har förlorat och sen får en chans på nytt. Revansch! Hur man har det, bra och dåligt, det kan också vara ett mått på en massa grejer. Standard! När man funkar på direkten och inte tänker efter först utan gör något genast. Spontan! Det man betalt till staten och kommunen och som ger oss sjukvård, skolor, vägar. Skatt! När man finner sig i saker som man inte riktigt gillar. Tolerera! Det kan vara hett som elden, lika väl så kan det vara svalt och kallt och kyligt. Temperament! Man kan be någon snällt och vänligt, man kan också lura någon göra som man önskar. Taktik! Det man gör för mat och hyra, det man skaffar pengar på så man överlever. Uppehälle! Fast det brådskar kan man få det och det känns ju ganska bra att man slipper jäkta. Uppskov! Folk man träffar, alla vänner, de man brukar umgås med kan man också kalla... Umgänge! Ord man säger, sånt man pratar. Jag har en och kanske du har en annorlunda. Vokabulär! Ena gången gör man något, nästa gör man tvärt emot. Omväxling förnöjer. Variera! Om man letar, undrar, frågar. Om man vill ta reda på, lära sig en massa. Vetgirig! Med två pinnar slår man toner så det låter likadant som om Hedvigs näsa. Xylofon! När något finns i stora mängder, det kan vara vad som helst, bara det är mycket. Ymnigt! Allt om djuren, hur de lever, om den minsta lilla mus och om elefanter. Zoologi! När man tycker något om något, man kan tycka det är bra, lika väl som dåligt. Åsikt! Om någon säger det här ordet, då betyder det att den hänvisar till något. Åberopa! Om man visar hur man menar, om man ger exempel på det man vill förklara. Åskådliggöra! Om man gör någonting med mening, det är samma sak som att ha ett... Ändamål! Är man storsint, är man givmild, är man även generös, är man också... Ädelmodig! Det här ordet är gammalt. När man menar ordet slut kan man också säga... Ändalykt! Det här ordet kan ni redan. Det man inte känner till kommer som en... Överraskning!
Då man pratar med varandra för att komma överens kallas detta även... Överlägga! När man låter någon annan överta någonting man har kan man också säga... Överlåta! Som om jag inte skulle kunna så enkla saker, jag bara frågar. Kom och skriv mig det på näsan. Kom och skriv mig det på näsan. Kom och skriv mig det på näsan. Den som vågar. Ja. Thank you.